En massa aliens. Fast sen upptäckte jag att de var snälla och blev bjuden på middag. Och sen så lämnade de mig på skolan. Annika kan då inte vara här idag för hon har brutit benet. Vad är det som är så roligt? TikTok. En Pokémon. Ja, Pokémon. Är någon som vet vad 1+1 är? Jo. Kolla. 1+1 lika med fönster. Vad är då det här? Arvin? Och då tar man då 2/3 och så upp till man till 233 och så tar man röda färgen och så lägger man in den vita färgen och så delar man den och så drar man av multiplikationens produkt av svaret. Där har du. Ja, det stämmer. Okej, vad heter det här talet? Kom och sätt dig här. Jag sätter dig här. Om du kommer till lärarrummet på lunchrasten så kan du få lite hembakta bullar. Och på schemat har vi då matte, lunch, matte, svenska, matte, idrott, matte, slut. Och då kvarsittning för alla då, utom Lars. Annika, sätt dig genast! Är det någon som vet vad Sydamerika ligger? Jag vet. Jag tror det är någonstans här. Någonstans. Jag tror jag måste googla det. Filma på
på den här skolan. Den här beslagtar jag nu och lägger i lärarrummet. Ungdomarna alltså. Lås som vanligt. Jag har ju inga nycklar.